Där hörde ni själva. Det finns ingen så vacker sång. Snälla Jopp Jopp. Hör du Lill-Babs? Mm. Tror du att du skulle vilja hjälpa oss att läsa på vägskylten där borta och tala om för oss vilken väg vi ska ta om vi ska hitta något roligt och spännande? Ja, det ska jag så gärna göra. Nej, men vad konstigt. Va? Är det något som är konstigt? Vad då för något? Ja, men titta. Vilka konstiga namn det står på vägskylten. Så där har det aldrig stått förut. Titta där till exempel på ena pilarna så står det... Vad står det? Emil. Emil. Jag vet. Det är vadå? Jättelätt. Jajamän. Det måste vara så att en bokstav har ramlat bort. På skylten ska det egentligen stå en mil. Ja, man kan ju aldrig så noga vara så säker. Jopp. Du pratar jämt så mycket. Har du glömt att vi fått lära oss att tänka först och prata sen? Men hör nu, vuffisar. Tänk om jag skulle få åka med er på den här förtrollade tandemcykeln. Så kunde det ju vara väldigt spännande att se vart vi kommer på den här vägen som det står Emil på. Ja, det var bra. Ja, det tycker jag också är en jättebra idé. Men jag undrar hur jag ska få plats på den här lilla cykeln. Det är så lätt så. Det är jättelätt. Jajamän. Som du minns så var det en förcyklad tandemtroll. Vad sa du? En förtrollad tandemcykel. Och då kan alla som vill få plats. Du sätter dig bak på pakethållaren. Ja. Och sen förstår du, så ska vi viska till styret och ringa i den här blåklockan. Och då kommer vi till den här platsen som heter Emil. Nej. Jo. Ska vi viska nu då? Ja, det allihopa. Gör vi. På en gång. Ja. Emil. Jaha, är det här Emil? Det var väl ingen vidare spännande plats, hörru Lill-Babs? Jag tror inte att den här platsen heter Emil. För det här tycker jag liknar Lönneberga. Väldigt mycket. Lönneberga? Ja, vet inte vad Lönneberga är. Vad är det? Ja, men ni kommer väl ihåg Emil och Ida och alla de andra? Jaha, så det var Emil det stod på skylten. Ja, inte Emil. Ja, då förstår vi. Men du får berätta lite för oss om vilka som bor här i Lönneberga, du Lill-Babs. Då gör jag det i en visa. Ja! Ja!